God morgon. Låt oss inspektera läppen. Vi kan ju alla säga att det fortfarande är väldigt svullet. Och jag känner ju av att det gör ju ont när jag tar. Det känns liksom väldigt konstigt. Jag har typ ont här också. Men det vi kan komma överens med också om att det har ju 100% gått ner i svullnad. Så det känns bra. Då tänker jag att då ska jag nog ta en till sån här allergitablett. Det sa han på apoteket. Då har det gått ner, ta en till när du vaknar. Så det gör vi. Men annars, välkomna till en ny video. Det är inte vilken dag som helst, utan det är fredag. Och klockan är tidigt, det är typ 07:30. Uppe vid tuppen, ja. Men det är dags för frukost, tablett. Jag ska ta av min tandställning och jag tänkte tvätta dem idag. Jag ska lägga ner dem i någon saltlösning i ett glas i typ en halvtimme. Och det passar ju perfekt medan det är frukostdags. Då kör vi! Fan vad gott med frukost. Oh, jag längtar efter det här. Vi hörs senare efter lite frukost och så. Hörrni, nu ska jag faktiskt åka och fota lite bilder till Instagram. Kände att jag har inte lagt ut något nice content på länge. Så jag ska be min kompis Linnea hjälpa mig med det. Alltså förlåt om jag läspar med den här jäkla tandställningen. Och sen så klockan 11 så ska vi spela paddel. Svinkul! Så att nu kommer vi bara rulla på. Schemat bara rullar. Så att då kör vi. Jajamän. Photoshoot. Yay! Jag ska inte köra utan den här till att börja med. Let's go. So thank you girl. Varsågod. Oj, jag fick lite teknik. Okej, men nu blir det paddel. Check, check, check. Okej. Nu är det dags för paddel! Och det var skitkul. Alltså jag är så jävla glad att de frågade mig. För att nej, jag har verkligen kul. Även fast det här är andra gången jag spelar, så tycker jag ändå, även fast jag kanske är sämst av dem, så alltså vi får ändå upp ett game och jag vinner matcher. Och nej, det är verkligen kul. Fan, jag skulle ju inte bli en sån som ska spela paddel. Men jag måste bara snabbt förbi Kicks. För jag såg att jag köpte fel foundation igår. Jag köpte Clinique CN52, men inte Even Better Glow. Det här var någon annan, anti-blemish typ. Så jag ska kolla om det går att byta. Sen måste jag skynda mig hem för att en kompis ska komma och hämta min spegel idag. Den andra svart, med svart bredram. Så att ja, vi skyndar oss.
var precis inne på Kix. Men jag hade ju glömt ha kvitto igår. Och även fast hon minns mig så sa hon nej, jag måste ha kvittot. Så jag ska hem och leta och se om jag har kvittot. Så får jag åka tillbaka hit senare idag. Men så jävla segt. Ja, hoppas jag har kvittot hemma, annars vet du fan vad jag gör. Jag är hemma, jag måste bara säga. Har inte svullnaden gått ner väldigt mycket? Eller hur? Nästan återställ, det är ju lite kanske. Men det är för sig alltid på den sidan eftersom jag har en R-bildning. Men ja, det har gått rätt väg. Heja mig! Men jag tror i alla fall att min kompis kommer vilken sekund som helst och hämta min spegel. Så jag ska börja rodda för det. Här har vi den. Oh my god, nu ska vi fundera på trappan. Ja, ni har ju inte en stor bil. Ni får typ ha bakluckan öppen. Ni kommer inte ens att ha dörr, de får knappt in med spegeln så deras baklucka öppen, ser ni. Det där är så jäkla roligt. Men vi har spänt fast det med massa rep så att jag tror det är lugnt. Ja, men löst. Då är det checkat och klart för dagens to-do. Yay! Och det som är segt är, jag kollade lite nyss snabbt efter kvittot. Och alltså jag vet inte fan om jag har det. Så att jag kanske bara får nöja mig med den jag köpte ändå. Den kanske funkar. Gud vad segt. Hon bara, ja jag vet att du varje gång men jag behöver kvittot. Man bara, fuck off. Ge mig bara alltså, lös problemet. Jag ska leta lite till men jag måste duscha av mig kroppen också efter mitt lilla träningspass på paddle. Ja, så nyduschad, superskönt. Nu ska jag faktiskt äta lunch och då ska jag spela in en sushi mukbang till en annan video och svara på lite av era frågor. Det ska bli så nice och fy fan vad gott att damma sushi. Skittaggad. Och sen ska jag sitta och jobba lite efter det. Men ja, men vi hörs lite senare så att säga. Jag måste må bra. Jag har jobbat klart och det känns skitbra. Jag spelade in mukbangen, jag har redigerat den och den är på väg upp. Dunder. Och jag snabbsminkade mig och klistrade på mina lösögonfransar och ser ni hur dåligt det är. Jag skäms. Jag kan inte ha på mig sånt där. Men jag tänkte i alla fall att jag ska ta bort den här snabbsminkningen. Ska åka och hämta paket som jag har fått. Och sen är det typ middagsdags nu, klockan är 4:30. Och så är det fredag kväll, snälla rara. Sköljer jag av mitt smink. Vad brun man är. Men vi skyndar oss och åker och hämtar det här paketet innan de stänger. Bra. Nu är det dags för mig att ta fredag. Ska jag. Så att jag ska sminka mig igen riktigt fredagsfint. Och Bessie har kommit hem. Ja, han är på toa. Men vi ska laga råraka och bara äta avskott. Och sen så ska jag träffa kompisar och dricka lite vin hemma hos en tjejkompis som bor över gatan av mig. Svinnice. Så då sätter vi igång. Fredags deluxe. Och ni behöver inte se mig sminka mig för jag visar det så mycket nu. Så att vi ses när jag har sminkat mig. Så nu har jag typ sminkat klar mig. Kommer säkert förbättra lite. Ser ni ens? Man bara nej. Nej, för du kan inte sminka dig. Ja, jag kommer ha mitt hår. Bara så här, rusta till det lite. Sen vet jag inte vad jag ska ha. Just nu har jag bara på mig det här. Jag vet inte om jag ska ha kavaj över eller om jag kommer byta helt. Men Bessie sa att maten är klar. Så jag får ta klädproblem sen och vi håller på, alltså wow, råraket. Ja, men middag.